Hur blir 2017? Får lantbrukarna sina pengar i år? Ja, när det gäller de jordbrukarstöd som man söker i år så kommer vi att påbörja delutbetalningar i oktober månad, bland annat betesmarksersättning och många andra stöd. Slututbetalningar av de här stöden kommer att påbörjas i december, och då kommer vi också göra en stor utbetalning av gårdstöd, förgröningsstöd, stöd till unga och nötkreatursstödet. Varför planerar ni för 2017 redan nu? Ni har ju kvar att betala för 2015 och 2016. När kommer de pengarna? Ja, det beror ju på att vi under flera år tillbaka har prioriterat att betala ut så mycket pengar som möjligt till så många som möjligt. Och därför har vi processer på plats för de stora stöden. När det gäller de något mindre då, stöden som också är mer komplicerade, så dröjer då utbetalningen något. Och de utbetalningarna kommer vi påbörja också i december. Hur stort arbete är det här egentligen? Hur många är det som jobbar med det här? Ja, det är ju väldigt många. Det är ju flera hundra som har varit involverade under årens lopp här. Nu är det ungefär 100 personer som jobbar med handläggningssystemet bara. Processen är ju ganska komplicerad. Allt från att regler ska tolkas från EUs regelverk till svenska förhållanden. Man ska översätta det här till underlag som programmerarna kan utveckla utifrån i IT-systemen. Och så ska testas och sen ska det handläggas och sen kommer pengarna på kontot. Så det är en lång process som vi försöker korta ner så mycket som möjligt då. Kommer ni att betala ut allt för 2015, 2016 och 2017? Absolut, det kommer vi att göra.